Ja, det måste bli lite tekniksnack till. Jag vet ju att många av er följer med ett visst intresse i alla fall mitt försök att hitta den ultimata riggen för att göra en sak idag. Och hemma tycker jag att jag har fått till det rätt så snyggt nu med en relativt fast uppställning med min Sony A7R. Inte med den här lilla gluggen som jag använde i morse och blev lite besviken på, utan med min 85 med bländaröppning 1.8 och så kan jag sätta den på rejält avstånd och så kan jag få den här snygga diffusa bakgrunden med vacker bokej och, och riktigt så här krispiga färger och så. Men det, där är ju, det här är ju tungt att resa med. Alltså till och med när jag sätter på zoomgluggen 2470 och så, så är, det, det, är lite, det är lite tungt och så filmar jag ju då till SD-kortet i den och sen så Måste jag ha den här adaptern då för att få in videon i iPhonen eftersom jag bara kan tanka upp på LinkedIn ifrån iPhonen än så länge. men så Det är lite mäckigt. Så jag vill ju att det här ska fungera med iPhonen istället. Att jag kan använda den som min, min resekamrat. Stativ och sånt är ju relativt enkelt att släpa med sig men, men iPhonen har ju ett antal brister. Framförallt att ljudet är jävligt kass Och jag vill ju kunna använda mitt, så här, mitt älskade sennheiser Kit. Det här trådlösa. Framförallt för att om jag kör trådlöst istället för en trådbunden mygga så kan jag ju få bort kameran. Inte så som den står nu men när jag gör det här skarpt till, till en sak idag så kan jag ju få bort iPhonen längre bort och använda telegluggen i min, i min iPhone 7 eh, plus istället. Och Då blir det lite mer så här samma effekt. Lite diffusare i bakgrunden, lite krispigare, lite snyggare. Och Då är det ett helvete att ha sladdar och grejer och sånt. Så att jag behöver ju någonstans då att fästa den här delen. Och då har jag hittat nu, till min oerhörda förtjusning eh, det här kittet som jag just nu glömde bort vad det heter. Det heter eh, Shoulderpod och det här är deras stora kit X1. Eh, det finns, till det här kittet och så finns det sådana här små trämojar också som man kan sätta på här som trähandtag för om, man vill, om man vill ha den handhållen. Annars så har du faktiskt två stycken stativgängor där under till också som du kan använda och sen har du tre stycken vanliga Kvartstum stativgängor uppe till. Och istället för att sätta bummiken där så sätter jag ju då mottagarenheten på min Sennheiser där och sen har jag faktiskt skaffat en sån lampa för det var också någonting ni klagade på att det var lite mörkt i, i nyllet på mig. Så att jag, jag skaffade den här eh, Manfrotto eh, Muse, Luma Muse, sexan köpte jag. Just nu så kör jag den, det är väldigt mörkt här inne på det här hotellrummet i Karlstad. Eh, glamoröst, eh, kör jag den på den lägsta inställningen och med dubbla filter och så. Men den här riggen tror jag faktiskt att jag är skitnöjd med. Det känns som att den är precis så flexibel och samtidigt så pass transporterbar att den, eh, att den kan funka för mig. Det är fortfarande inte optimalt naturligtvis. Jag menar optiken i Iphonen är ju, är ju ändå som den är. Eh, jag har ingen eh, titt här nu så jag, jag, jag ser liksom, det kan jag i sig lösa genom att och köra, ta min iPad med mig och köra Filmic Pro. För då kan jag få precis som jag får när jag kör den, att jag i appen i telefonen kan se det som händer på sökaren och, och sådär. Så att det, det är förmodligen så att jag ska använda Filmic Pro istället för den inbyggda. Eh, det är fortfarande så att den är rätt kass i här mörk belysning som det är här nu och, och hanterbarheten är ju inte så strålande. Och, och jag har ju ställt in min telefon så att den alltid är på do not disturb men jag har ju också valt att Kattis och några till ska ligga på den här vipplistan listan och ringa igenom. Och det betyder att när jag gjorde den här inspelningen för en liten stund sedan och Kattis ringde mitt i, så ringde hon ju igenom fast att telefonen egentligen var mutad och det blir lite större och större. och sådär. Men, men rent generellt så, så tror jag nog att jag är, är inne på någonting här nu och att jag har hittat ett kit som är tillräckligt bra kvalitetsmässigt. Vi får se om jag använder det imorgon bitti i bättre ljusförhållanden här. Men samtidigt tillräckligt hanterbart och resbart för att min, min gamla knäckta rygg ändå ska, ska palla det. Vi får se. Och vi får se också vad ni tycker om den här kvaliteten. Jag glömde nog nämna förresten att om du ska köra en sån här traditionell mick in i iphonen så behöver du en adapter. Du behöver naturligtvis den vanliga lightning till 3.5mm-adaptern. Men den 3.5mm-kontakten som du har in i din iPhone eller padda, den är av en modell som heter TRRS där är alltså dubbla ringar på den. Medan den kontakten som sitter i alla sådana här, alltså 3.5 mm kontakten som sitter i alla sådana här, den är av typ en TRS. Men det där är bara en liten sån här sladdbit. Jag köpte en från Röde, det kostade en hundralapp. Men det behöver du i alla fall för att det här ska funka. Ehm, ja men det var nog hela kittet tror jag. Ehm, och som vanligt så ställ frågor och jag postar lite, lite länkar till de här grejerna också i, i den här posten så ni kan fylla på en sak jag glömde säga. Alla prylarna är uppladdningsbara. Eh, Micro-USB för att ladda upp den här, micro-USB för att ladda upp mottagaren, micro-USB för att ladda upp eh, manfrotto-belysningen eh, och så vanlig lightning -kabel naturligtvis in i iPhonen. Men det här med att inte behöva bära med sig batterier och att relativt enkelt kunna nödladda, det är också superviktigt. Jag ville bara få sagt det, viktigt.